Ja, det här är någonting av det roligaste jag vet, nämligen politik. Jag vet att det här är många tittare som gillar också, faktiskt. Och väljare, för er som står här, er handlar det ju om. Eh, Lars Adaktusson, som nu är EU, fortfarande EU-parlamentariker för Kristdemokraterna. Eh, Paula Beiler. Bjäler. Bjäl, sa vi, va? Att nu börjar jag igen, för du är van vid det. Ja. Bjäl är sverigedemokrat och migrationspolitisk och jämställdhetspolitisk talesperson. Mm. Svårt. Och sen Fredrik Federley. Det var länge sen du var här. Också. Ja, det är lite ja. långt uh, till Bryssel. den här studien från Bryssel. Ja, för du är också den, där den här nämligen. gången inte. Ja, är EU-parlamentariker, centerpartist. Och det här är det första momentet. Alla utom Paula har varit med om det här. Men ni ska här gruppera ert parti och de andra, så att man ser i hur ni gör det. Det här är ju vår klassiska höger vänsterskala, skala Vänster rött och höger blott. Paula, du får börja. Jag börjar, mm. nu börjar jag med att placera oss mer i mitten. De här skalorna är egentligen helt omöjliga för att det är så många olika faktorer som varierar. Liksom ligger du bredvid, nu fråga. ligger du bredvid Centerpartiet, är det, så du ja, men alltså det Jag funderar på det här. Och Centern är nog svårast att placera för på många sätt så är de jätte... Liksom, höger, och samtidigt så är det ju de som möjliggör vänsterstyret och är liksom ganska socialliberala på vissa sätt också samtidigt som de är nyliberala. Så de är liksom, mm. de är någonstans i mitten, fast på ett konstigt sätt. Ja, Och det där är den placeringen? Ja, ja det får bli något sånt. Vänstern passar ju bra där ute. Och ja, något sånt där ungefär. Så vill jag nog faktiskt placera Liberalerna här också. De är ungefär samma sak som som Centern, fast inte riktigt lika konstigt, utan de är mer tydligt, ja. kanske till Och, med lite och så. de här två är du... Ja, något sånt där, Är de närmare ungefär. er eller är de längre ut? Här? Alltså de har väl... KD är också... Det beror ju så himla mycket på vilken fråga mm. man tittar på. Det är lite trubbigt, men um, om du skulle... Men både Moderaterna och Kristdemokraterna har ju en lite mer tydlig, renodlad högerprofil. så, för vår del så beror det ju väldigt mycket på vilken fråga man talar om. och vilken mm. man pratar. Vi för pratar ibland. om att kunna vara liksom, ja, högerkraften i, om det skulle vara en röd regering som står mm. upp för liksom frihetliga eh, mm. ja. syner och, mer ekonomi och liksom marknadsekonomi och ser till helheten. Men samtidigt, i en blå regering... Du, du kan nu till, utveckla det sen ja. för Vi hade din partiledare här också. Han, hade, han var nog mer inne på så här. Men, men du lägger det där. Det är din ja, men Ska bild. man se till helheten, så. Ja. Ja. Okej. Okay. Fredrik? Ja, det, det är många... Alltså det, det naturliga vad, vad avser eh, samarbete så tror jag att vi ligger någonstans här. Men återigen, Paula har rätt, beroende på vilken fråga eh, det är. Eh, handlar det om till exempel marknadsekonomiska frågor då tror jag nog vi kan göra så där. Eh, men gäller det liksom, eh, lag och rätt och, och straff då tror jag vi får göra sådär eh, så där någonting. Så kommer det till... Eh, jämställdhetsfrågor, migration, integration. Då får du ju göra så här. skulle jag säga. Du rör inte där regeringsblocket. Där borta. Det, det är väldigt komplicerat. Mm. Däremot så finns det en annan skala som jag tycker är rolig. Mm. Det är liksom centralistisk-decentralistisk. Mm. Alltså hur mycket ska staten och det gemensamma bestämma? Mm. Hur mycket fokus lägger vi på civilsamhälle, enskilda människor? Och Då får vi ju de här tre som, som skiljer ut sig ur den skalan. Men du har valt att lägga eh, ditt eget parti i mitten, ser det ut som. ändå. Ja, och det beror ju på, som Paula säger alltså vi har eh, marknadsekonomiskt eh, rätt höger, eh, fritt företagande och så vidare. Mm. Samtidigt så har vi liksom de här värderingsfrågorna eh, eh, som är helt annorlunda. Å mm. andra sidan, tar vi en annan skala, välfärd till exempel då lägger jag de här lika, sen de och kanske de här strax vid sidan om då, lä då lägger jag nog den skalan, jag Då lägger du Sverigedemokraterna och Socialdemokraterna ja. bredvid varandra. Och Miljöpartiet ligger ganska nära det också. Aha. Intressant. Ja, men ungefär så. Ja. så det beror på vilka mm. perspektiv Men ingen verkar hamna här ute på högerkanten? Eh, inte just i välfärdsfrågorna, Nej. men du kan hitta andra frågor där. Ja. Om du tar migrationsfrågan så, så får du ett annat Då får upplägg. Vi ja, men det är, numera är det ju komplicerat beroende på frågan. men vi, det är så lite trubbigt. Nu är det din tur. Ja. Eh, städa upp. Ja, det är är lätt. Eh, <laughs> du får städa upp här, får säger städa Fredrik. Upp här. Jag, Till att börja med så tror jag att, att Moderaterna ganska tydligt har profilerat sig lite längre till höger. Rättspolitik med... Eh, nu nyligen min, med... Ja, och att vi ligger här någonstans kanske. Sen tycker jag då att eh, Liberalerna eh, har närmat sig kanske på väg lite över åt den röda, röda sidan. eller åt, Lite mitten där. Centern är mer mellan oss. Är det här ja. någonting som har hänt på, nyligen? Ja, jag tycker att det har tagits en del steg i den, i den riktningen från Liberalernas sida. Mm. Sen när det gäller den här sidan så tycker jag då att vänstern ligger väldigt långt ut till vänster. Jag tycker att Socialdemokraterna har, har närmat sig med frågor som, som skattehöjningar när det gäller vinster i välfärden och annat så, så är man här någonstans och Miljöpartiet hänger ju på. Lite oklart var de står idag tycker jag men, men de är ju ett stödparti så att de finns väl där någonstans. Sverigedemokraterna har jag lite svårt att och, och lägga in. Jag tycker att eh, Faktum är att, att de ligger här ute väldigt mycket när man tar Europapolitiken. Man, man, man är mot ett svenskt medlemskap i EU, man är mot NATO som, som, som både Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna är. Där tror jag man, aldrig någon har placerat man, Sverigedemokraterna. Man, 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 man stödjer Putin och Ryssland i de resolutioner vi har i Europaparlamentet. Så att det finns en samhörighet här. Samtidigt så skulle den här skalan kanske behöva vara... vara en cirkel, eller en rund egentligen, mm. för att de, de går ju ihop. Men, men sen i andra frågor så ligger ju Sverigedemokraterna tycker jag, rätt långt ut till höger där borta. Eh, väl, för, hur långt ja, då? Så att det är en här en bild. Här, bredvid er? Här. Nej, jag tror att de ligger ännu lång, längre till höger, om man ser, inte minst när man ser eh, migrationspolitiken. Mm. Så tycker jag att de ligger... Man brukar prata om en ny skala som ännu inte kanske är så bekant för de som tittar om man inte är väldigt politiskt inser att där gall alltså står för grönt alternativt liberalt mm. och TAN är då traditionellt auktoritärt nationalistiskt. Är det liksom dags att gå ifrån den här, tycker ni, skalan? Jag tycker inte att det är riktigt tillämpad i svensk politik än så länge. Det är med att vi, att vi ser en sån utveckling och att vi kommer dit. Mm. Men, men än så länge tycker jag att, att och för väljarna framförallt, tror jag att den, den traditionella höger- är, är den som, som är begriplig. Jag tror om, du på det för, förlåt, mm. om du tittar på det ekonomiskt så tror jag att den traditionella höger- mm. fortfarande står sig rätt bra, skulle jag säga. Mm. Mm. Men om du tittar då till exempel på migrationsfrågan så har det fått en hel omsägning där man... Vad, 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 vad Sverigedemokraterna sa en gång i tiden har ju nu blivit utflankat av vad de här har gjort i faktisk mening. Och sen, eh, ba, eh, mm. Det är inte så att Sverigedemokraterna motsätter sig det. och Sen har vi liksom, eh, i fallande skala och de på någon extrem position eh, mm. så Då får du det här utfallet helt mm. plötsligt. Så att det beror ju på också realpolitiska utfall och en plötslig omsängning i en ganska stor fråga. Och Åkesson har ju ibland pratat om att han tror på tre olika block. och Då har han gjort så här och sen har han satt ihop så där, sådär för att han brukar säga. någonting va? Nej, där, där det borta. Vid vänstern också, förstås. Mm. Ja, men han har i alla fall pratat om att det inte längre är två block, utan tre. Mm, socialistiskt, liberalt ja. och konservativt. Ja. Och det, alltså alla de här det är ju förenklingar, hur man vänder och vrider på det. Mm. Och som sagt, det beror väldigt mycket på vilken fråga det är, vilket perspektiv man kommer ifrån. Även i samma fråga så finns det liksom delfrågor. Så att Det är ju något man ska ha med sig överallt. Att hellre liksom titta på helheter och värderingar bredare än... Med vi ska faktiskt göra det. Vi ska titta på helhet och värderingar. för Jag tror att det är väldigt komplicerat för väljarna nu till det här valet som kommer. Spännande, men komplicerat. Alldeles strax så ska ni få höra mer om ideologi och värderingar i politiken. för Det är kanske det man ska tänka på när man ska välja parti.